Swedish Gaming tillbaka med en ny video idag. Och jag vill bara säga det innan vi drar in i den här videon att gå in på en Instagram, följ där. I nästa video, eller nästa video, så kommer jag lägga upp en Q&A på Instagram då. Så det blir jättekul om ni ställer några frågor där. Oj, jag gick lite långt bak. Men jag kommer nog simulera mot Esbjerg. Jag kommer att spela mot AIK. Jag kommer att spela mot Dortmund. Jag kommer att simulera, tror jag, hemma mot Randers. Beror på var de ligger. Och simulera eller spela mot Dortmund. Jag tror jag spelar båda matcher mot Dortmund. Men ja, nu kör vi. Så idag ställer vi upp med absolut det bästa laget vi har. Och de hade dock vunnit några matcher nu tidigare mot Rosenborg och några andra. Så de har ett bra lag och bra schema just nu. Eller form, om man säger så. Men på lördag, alltså, då är det match och det är supermatch i Göteborg på Valhalla. Alltså alla YouTubers spelar mot varandra. Så om du har missat det, så kolla verkligen den matchen. Det kommer bli sjukt kul. Och jag hoppas jag ser dig där. Alltså hur jävla fucking dåligt är det inte att man förlorar hemma mot Esbjerg när man spelar med sitt fucking bästa lag? Jag gör inte det alls ofta. Men nu när jag får chansen så ska FIFA fucka upp allt för mig. Vi hade tur som fan. Men alltså FIFA, alltså, vad håller ni på med? Seriöst. Det är faktiskt så att jag kommer ställa upp med det bästa laget trots att vi har Champions League nästa match om några dagar bara. För jag satsar på ligan, jag ska vinna den här jävla titeln. Nu kör vi. AIK borta, det är Friends Arena såklart. Och det är tryck här alltså. Det brukar ju vara det när AIK spelar väl, eller? Nu är det många av er som kommer hitta för att ni tycker inte om AIK. Nej, men jag vet inte vad jag ska säga om AIK egentligen. Sardes har bollen. Sardes, ej domaren. Alltså hur fick han in den då? Hur gick den in? 6 minuter in och vi förlorar guldet om vi inte vinner idag. Alltså vi måste vinna nu. Det finns inget annat. Det är vinst som gäller. Det är vinst som gäller. Så jäkla hårt. Kan vi få det då? Alltså fy fan vad dålig Sardes, i helvete. Yeah. Oj, in upp till Will Grigg. Men hur kan man... Det är inte stelat offside! Det där ska inte vara frispark. Det är domaren rätt i och inte döma det heller. Oh, Will Grigg upp till! Elionossi! Elionossi! Vem är det då? Vem är den snabbe grabben? Alltså, han är för snabb. Nej, men på tal om lördag. Jag hoppas verkligen att så många som möjligt kommer. Om du bor i Göteborg eller en halvtimme, en timme från Göteborg. Då ska du fan komma, alltså. Nej, men ni kom snälla och bara... Ta bilder med oss, ni får träffa oss efter matchen och bara ha kul. Det är gratis, ta med familjen om de vill hänga med liksom, om du inte får åka själv. Bara släng med någon. Ja, Björnqvist, precis det vill vi se. Mycket fint spel. Okej, då har vi den, mitten till Berge, till Ekdal, skjuter! Alltså, vad fan? Ajdarevic! Alltså jag skämtar med mig, fasen, jag blir riktigt irriterad ska ni veta. Jag blir så himla irriterad. Ja, nu är det dags för något fräscht här. Alltså jag ska vinna den här matchen. Alltså det finns inte en förlust för mig just nu. Ajdarevic där. Vi har Ekdal där, vi har Berge där. Ja, det är så här vi kör. Alltså det finns inte, vi ska vinna nu. Allt framåt, totaloffensiv. Men det är så jäkla klart att de ska springa på varandra. Håll din position. Det är helt sanslöst. Okej, in i mitten till Ekdal. Ekdal! Jarro! Ekdal gör mål. Eller det är inte Ekdals mål. Men ta bollen då. Är du dum? Ta bollen! Alltså, mina spelare är helt borta. Jag tror jag förlorat guldet. Alltså som ni vet så, jag var ju sur, men det var också på ett lite komiskt sätt också, jag var inte så sur. Alltså jag förlorade, jag spelade oavgjort i en match och vi har nästan förlorat guldet. Men vi har ju chans, men som ni förstår, jag blir lite sur bara. That's it. Som ni ser så är det i princip B-laget mot Dortmund i matchen, så vi får se hur det går. Men som sagt, alltså det är inte helt kört, vi ligger 4 poäng bakom i ligan. Så den poängen var väldigt viktig, men det är svårt att vinna nu. Men det är ändå 7 matcher kvar, alltså det är mycket matcher. Men alltså vi har ju satt sig i en svår situation. Men vi ska kämpa rakt in i det sista.
Så Sonys Army, allt är B-lag utom mittbackarna och vår högerback. Så det kommer bli svårt i den här matchen, om ni förstår det. Men det är inget att skylla på, men jag bara säger det. Att det blir svårt att vinna. Grigg. Vad gör Will Grigg då? Han kom in i mitten! Släpper till Mike Sema! Oh, vilket läge vi fick. Mkhitaryan skjuter ett sjukt bra skott, men bra räddning. På bollen. Kan vi skicka den dit? Ja, det var till Grigg. Blir det till? Ah, domaren! Får man göra? Hej, Svanis Army. Så där får man inte göra i fotboll. Det vet både ni och jag. Mig. Dig. Oh. Bra. Ja, oh, Sardes upp till Sead. Sead kommer in i mitten. Sead skjuter inte. Men in till Gerzic. Men hur kan vi missa? Vi har jätteläge. Oj, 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 oj. Så kan det gå. 2-0. Vi förlorar matchen med 2-0. Den här episoden är ju helt kass. Det är alltså sista matchen i den här episoden. Och vi måste bara gå härifrån med en vinst nu. Annars blir jag ledsen alltså. Men det är sådana här episoder man verkligen vill ha sina fans med sig liksom. För ni är ju en av mina fans eller mina tittare, följare. Och det är jätteviktigt att när det går dåligt för att man får lite kärlek, att man får lite löv. Liksom, löv alltså. Men jag förstår ju om ni blir sura att jag spelar så fruktansvärt dåligt. Men jag har inte haft min dag bara. Och Donnarumma får göra en jätteräddning. För det handlar ju också faktiskt lite om att kunna vara med i med- och motgång. Så är det faktiskt. Men så därför var det jättekul om vi kunde nå 200 likes och ni visar att ni är med i motgång också. Men sen får vi inte vara för negativa. Det finns positiva bitar och det som är positivt är att om vi vinner här idag så är vi fortfarande med i racet. Vi får se hur det går de andra matcherna, men 4 poäng är absolut inte omöjligt. Okej, Doman, ska du inte ge gult ens för det? Fan, den Doman. Wow, tunnel, wow! Åh, nu kommer de fram här! Randers är så nära att göra mål, alltså. Perevic för upp bollen. Mycket fin boll där. Elionossi. Åh, Sardes! Fram till! Jarro! Mike Sema! Wow! Yes! Äntligen på vinden! Jag är så glad. Okej. Bra Donnarumma. Så tack. Vi tar in Oman Persson. Och så tar vi in Ralte hittills. Och Ekdal. Fram till Sardes. Det kommer till Berget i slutet. Så får fram den. Till Oman Persson. Och Elionossi. Upp till Oman Persson som kommer förbi. Mycket bra Oman Persson här. Och det där är så vackert. Ut till Ralte som springer förbi. Alltså han är i farten. Matchen är slut. Vi tar med oss 3 poäng. Äntligen något att vara glad över. Men jag hoppas som sagt att vi kan nå 200 likes. För att ibland går det sämre. Det gör det. Så jag ser ut i Champions League. Alltså, om vi vinner 2-0 borta mot Dortmund så blir det straffar så vinner vi. Det hoppas vi ju på verkligen att vi kan fixa. Men när det gäller ligaspelet så är det mer problem. Som ni ser, vi ligger 4 poäng bakom. Det är 6 matcher kvar. Vi har chansen att vinna ligan. Men det är mindre chanser nu. Men jag tror vi tar det. Jag tror vi tar det alltså. Det måste vi göra. I kuppen så har vi fortfarande chans att ta titeln. Vi vann 2-0 första omgången mot Midtjylland. Vi kan också vinna nu. Nästa match. Vi kan nog simulera den också faktiskt. Men jag vet inte. Vi får se hur vi gör där. Men så ser det ut just nu. Ni får ha det jättefint, Svanis Army. Och jag tycker verkligen om er. Jag älskar Svanis Army. Hoppas ni gillar den här videon. För då tycker jag om er ännu mer. Ha det bra. 200 likes. Hej då.